Oroligheterna i Ukraina och en ny rysk attityd så har säkerhetsläget skärpts ordentligt i vårt närområde runt Östersjön. Sverige stärker nu försvarssamarbetet med Finland. Dels ska man öva tillsammans både till sjöss och även i luften. Och Sverige ska delta om ett tag i en flygövning tillsammans med Finland. Och Svenska Dagbladet skriver också idag att USA leder den här operationen. Vi ska prata om det och en hel del annat. Jag säger välkommen till Sverker Göransson, ÖB, vår lördagsgäst idag. Ja, vi ska alltså samöva i luften med Finland i en USA-ledd operation. Kan du bekräfta det? Ja, alltså vi ska samöva. USA-ledd, det är att gå lite för långt. Men vi har ju samövat länge nu inom ramen för både det nordiska samarbetet och mellan enskilda länder, Sverige och Finland som exempel. Och det är faktiskt så att de två senaste åren så har amerikaner varit med ganska ofta också när de är med sina förband här inom ramen för Baltic Air Policing och så vidare. Så detta är inget nytt. Men det som är nytt är ju att amerikanerna genom att skriva brev också tydligt talar om att de vill det här också. Mm. Men alltså, då blir det väl också lite tydligare på ett sätt också, om till och med amerikanerna är tydliga och skriver brev och så vidare. Och JAS kommer att flyga i luften tillsammans med F-16 och så vidare. Absolut. Men det som jag säger, med under förra året, om du tar det som mätetal, så vid fyra olika tillfällen så genomför vi sådana här övningar där vi flög tillsammans med aktuella scenarion. Och det där är ju viktigt utifrån hela den svenska säkerhets- och försvarspolitiken att vi ser framför oss att vi ska göra saker tillsammans. Då måste vi öva tillsammans också. Så att, jag tycker inte det är något konstigt, men det är naturligtvis viktigt. Om vi inte övar så kan vi inte heller göra det de stunder vi skulle behöva. Och även marktrupper har jag sett finska uppgifter idag. Finska tidningar skriver idag att vi ska ha samarbete vad det gäller marktrupper också. Ja, men samarbete har vi ju redan. Ett konkret exempel, vi har just nu den nordiska stridsgruppen som står i beredskap. I den ingår alla de nordiska länderna utom Danmark, de baltiska länderna. Den har övat intensivt under hela förra hösten och då skedde övningarna i Sverige. Så att vi gör detta med de olika stridskraftslagen, det är helt naturligt utifrån den miljö och omvärld som vi har att hantera. Vi löser saker tillsammans och då tränar vi tillsammans också. Vad tror du Ryssland tycker om detta då? Nej, alltså börjar man egentligen inte om vad de tycker. Det viktiga är ju att den politik som Sveriges regering styr oss i, det är den vi svarar upp i, och då väljer ju vi på vilket sätt vi vill öva, med vilka vi vill öva. Och grunden i det är ju att de demokratiska länderna, de väljer sina vägar, och det är ju det som är den styrande frågan. Mm. Vi har ju ett skärpt säkerhetsläge runt Östersjön idag, det är inget att hymla om. Vi har också en stark opinion för ökad försvarsanslag. Ni kräver 4 extra miljarder per år, tror jag. Vi har pratat med den ryska säkerhetspolitiska analytikern på Carnegie-stiftelsen, Dmitrij Ternin i Moskva. Och han säger så här om en svensk upprustning. Vi kan kolla vad han säger. As long as Sweden is upgrading its military power, that's fine. But if Sweden becomes in the Russian thinking, an extension of the United States, then I think the attitude will be very different. Ja, vad säger du om det? Så länge vi inte stärker banden med USA, säger han. Men det är väl precis det vi gör då, när vi ännu mer när vi samöver med amerikanerna till exempel. Alltså i grunden så är det oerhört viktigt att konstatera att varje land väljer ju sin väg i säkerhetspolitiken. Sverige som militärt alliansfritt väljer mycket tydligt att samarbeta och öva med de länder som försvarar de demokratiska värdena. Och det kommer vi att fortsätta göra. Och att vi stärker vår förmåga som prioriteras där. Men jag tror ju inte någon i Sverige, varken regering eller riksdag eller för den skull försvarsmarknaden, vi får våra uppgifter, kommer att acceptera att någon annan ska styra på vilket sätt vi väljer att samarbeta. Så det här är ett samarbete utan ett NATO-medlemskap såklart. Mm. Du kommer att avsluta inom en ganska snar framtid. Ser du ett NATO-medlemskap ligga någonstans där skvalpa i framtiden? Ja, men alltså det är helt och hållet en politisk fråga. Min uppgift är ju att utifrån de val som politiken har gjort, i detta fallet ett aktivt partnerskap till NATO, låta det materialiseras så effektivt som möjligt. Och där ibland är ju bland annat de övningar som vi började prata om. Alltså med de nordiska länderna men också andra europeiska länder. Det kommer ju i år en del sådana större övningar både på flyg- och marinområdet här framåt sommaren. Där det är många länder från Europa, det är inte bara några enskilda. Sverker Göransson, ÖB, som är med oss idag. Alltså, i veckan så spenderade jag en dag ombord på korvetten HMS Helsingborg, marinens modernaste fartyg, fick jag veta, som deltog då i den här ubåtsjakten, eller jakten som var i höstas. Det är ju nästan 4 månader nu. Och här märker, vi ska titta på ett inslag om det, för här märker besättningen tydligt av en ökad främmande undervattenverksamhet i Östersjön. Titta här. Mm.
Våra uppdrag är rätt så stora. Vi har allt ifrån att vi bevakar det svenska territoriet, alltså territoriell integritet. Vi stödjer samhället, men vi finns även till vid väpnat angrepp och även att vi genomför internationella insatser. Nu är vi ombord på Helsingborg, då, ett av era bästa och finaste fartyg. Anser du då som flottillchef att du klarar av att fullfölja uppgiften? Alltså vår uppgift, den är ju, ingår ju bland marinens övriga uppgifter. Fjärde sjöstridsflottiljen är ju en pusselbit i det hela. Nej, vi behöver mer personal och vi behöver mer fartyg. Det behöver vi för att kunna genomföra den verksamheten som vi har fått oss beordrad. Mano på J-punkt föreslår skrivet kurs 005. Fattat, ett kurs 005. Då har vi kommit till fartygets lastdäck. Och det du ser här bak, där har du sjunkbomberna, de här runda, som man säkert känner igen sen. Är det också vid ubåtsjakt till exempel? Ja, då öppnar man luckan i akten där. Och sen så har man fältpersonal som knuffar ut de här i viss takt enligt order då. Och det gör man manuellt då? Man knuffar ut dem? Ja. Okej. De här då, är det motionscyklar? Det är det för motion. Man måste hålla sig atletiskt byggd ombord. Ja, det är bra. Vad håller ni på att göra nu här då? Det vi ska göra nu är att vi ska sjösätta våran VDS, alltså våran släpsonar. Och det är med den här sonaren då som man kan leta efter ubåt bland annat. Så jag antar att den här var med i höstas till exempel? Ja, de användes då. Ja. Det är ju en av de sensorerna som vi har för att kunna upptäcka farkoster under vattnet. Var är vi på väg nu någonstans? Nu är vi på väg upp till bryggan. Det är därifrån man kör fartyget. Här vill man inte ramla. Här vill man inte ramla. Man måste hålla i sig. Uppfattat. Marinen har ju 5 Visbykorvetter. Det är de modernaste som levererar till marinen. Utomordentligt kompetenta plattformar. Och det är, de här är A och O när det handlar om till exempel ubåtsjakt? Absolut. Mycket bra ubåtsjaktutrustning med sensorer och ledningssystem och bra kapacitet att kommunicera med andra. Samt vapenplattformar också. Mm. Men om man då tänker på, nu var det ju ett skarpt läge i höstas. När det väl händer någonting sånt, hur viktigt är det liksom för erfarenheten också? Ja, men det är ju jätteviktigt. När det ställs på sin spets så att kolla att allting funkar och ta vara erfarenhet på det som inte har fungerat och försöka göra det bättre nästa gång. Så det är jätteviktigt. Men du, det var bryggan det här. Nu ska vi till det nästan det allra heligaste, eller vad ska man säga? Ja, nu ska vi gå ner 2 däck och gå ner till stridsledningscentralen. Det är hjärtat i fartyget. Det är därifrån man leder verksamheten. Så om man under en jakt till exempel skulle få någonting från de där sonderna och sensorerna, det är därifrån man bearbetar det materialet. Och precis. Och man beslutar även om man ska skjuta torpeder eller sjunkbomber eller någonting sånt. Ja. Jag är ubåtsjaktofficer ombord och det innebär att jag har koll på undervattensläget. Så min roll är egentligen att jag ser till att den som sitter som fartygets vaktchef och även fartygschef får en så detaljerad bild som möjligt på undervattensläget och hur situationen ser ut då. När du har fått lite perspektiv på den här intensiva perioden som var i höstas, vad tänker du nu några månader senare? Ja, jag har ju arbetat inom undervattensstriden i lite drygt 10 års tid. Och kan väl också konstatera att det är mer aktivitet i Östersjön idag än tidigare år. Det är det, det märker du ofta alltså? Ja, jag ser att vi får ju mer och mer att göra så att säga. Vad tänker du om det? Ja, det är ju en händelseutveckling som någon annan då ska bedöma. Däremot så måste vi se till att vi på fartygsnivå har god utbildning och god utrustning då, som tillsammans skapar en god förmåga. Repeterar man då? Sätt kurs 021. Uppfattat. Är det lätt att ta sig in i svenska farvatten idag? Olagligt så att säga. Ja, det är det. Men det har det väl egentligen alltid varit. Alltså vi har ju inget taggtrådstängsel precis utanför gränsen. Så är det ju inte. Utan det är klart att vi har ju inte ögon och öron på alla platser samtidigt. Ja, det var en spännande dag ombord för mig där, Sverker Göransson, ÖB som är med oss här. Ja, du hör flottillchefen där säga att det är lätt att ta sig in i Sverige, i svenska vatten idag. Mm. Ja, men precis som flottillchefen understryker så har du alltid, alltså 180 mil kust, så får vi ju inte förledas att tro att man kan, alltså som den gamla Berlinmuren, ha ett absolut stängsel.
Däremot genom att operera med förbanden som vi gör, att ha en del fasta system, så kan man ju kombinera också en säkerhet i kontroll på territoriet. Men 100% kommer det inte att vara. Det kommer heller inte att vara möjligt om det är en enskild företeelse, alltså mindre delar, att man har rätt på dem hela tiden. Men lätt? Ja, alltså, allting är ju en definitionsfråga. Mm. Men om skulle jag påta mig att med mindre förbandsdelar försöka ta mig in, så vill jag påstå att det är ganska lätt att infiltrera. Men sen måste man ju ställa sig följdfrågan, ja, med vilket syfte då? Mm. Du har ju ubåtsjaktofficeren här också som har jobbat i 10 år och som säger att han märker av det är en stor skillnad på undervattensaktiviteten i Östersjön idag. Jo, men ja, han pratade, uppfattade jag rent generellt. Alltså, vi har ju gett uttryck för, och det ser vi, och det kvitteras av andra länder också, att miljön på och över Östersjön har förändrats över de senaste åren. Och det är en naturlig förlängning också av den ryska militära reformen som pågår. Mm. Mer övningar, mer avancerade övningar kombinerat med sjöstridskrafter och flygstridskrafter. Och som har också blivit mer och mer aggressivt. Och det är det förbanden känner av också. Därmed är vi ute mer, har mer möten så att säga på, till sjöss. Och den aggressionen, den är från rysk sida? Ja. Så är det. Det är ingen tvekan om den saken. Nej. Det är ju ungefär 4 månader sedan nu, den där dramatiska veckan i höstas då, när media var med och bevakade detta. Hur ser du på den vad ska vi kalla den, operationen med lite perspektiv? Ja, alltså för det första skulle jag säga att det var på något sätt strategiskt förutsägbart att inom ramen för det vi nyss beskrev, den nya övningsmönstret, reformen, den känsla vi har för hur underrättelsetjänst bedrivs i vårt närområde, att det här också skulle kunna inträffa. Det var en framgång för Sverige och också för försvarsmakten, det var ju att vi genom en mycket professionell genomförd operation, där du så delar i det här inslaget av människorna som gör det fina jobbet, kunde också bekräfta att det hade skett. Jag kan konstatera att vi måste ju nu som land och försvarsmaktsvis förhålla oss till det här. Alltså på vilken nivå vill vi lägga vår ambition så att vi så säkert som möjligt kan hantera det? Men är det en lyckad operation om man inte får upp något ytan? Alltså den oinvidig kan jag tycka att man borde få upp någonting. Men då måste man lägga till en dimension till. Det vill säga att då ska man skapa förutsättningar och tillfällen där man också kan sätta in vapenverkan på ett sätt så att man tvingar upp dem. Mm. De möjligheterna var inte, och det har jag sagt flera gånger, men man måste hålla isär de här två sakerna. Men jag kan likväl tekniskt bekräfta att vi hade på svensk vatten en inkräktare. Kan du bekräfta att efter den här veckan också har varit aktivitet i svenska vatten, så att säga? Olaglig aktivitet? Nej, det kan jag inte. Men som jag har sagt och som vi sa vid presskonferensen tillsammans med stats- och försvarsminister, det är ett stort antal rapporter där en del av dem är egna, en del av dem är andra. Närmare bestämt över 300, och där pågår ju en fortsatt analys. Och de olika saker som sedermera har rapporterats, de är ju delar i den här helheten. Och där är min bestämda uppfattning att man ska inte kommentera enskilda händelser, för de måste sättas i sitt sammanhang. Och det är bara försvarsmakten som kan liksom värdera sanningshalten i vart och ett av dem. Så att de ska ses tillsammans med det som vi resonerade och det vi sa vid presskonferensen, det gäller allt fort. Men jag avråder oss alla, oavsett vilken position vi har, att tillåta oss att spekulera i dem. Låt oss göra analysen, och vi kommer att återkomma, precis som vi sa i höstas, framåt mars, lite bortom det, när vi har tagit oss igenom hela underlaget och värderat. Finns det möjlighet då att ringa in ytterligare vad det här kan vara, till och med nationsbestämma? Inte nationsbestämma, den förutsättningen finns inte. Och det sa jag redan då, att man kommer inte lägga... Men du sa att ni har något arbete, något analysarbete? Jo, men om jag säger att jag har över 300 rapporter, egna och andras, så måste man gå igenom allt det. Och vi hade kommit ungefär till ett 30-tal när vi svarade i november. Men de var så påtagliga och säkra så att vi kunde tala om det redan då. Men vi måste föra det i mål. Men det går inte att nationsbestämma. En hypotetisk fråga här då. 4 miljarder om året anser ni er behöva då för att rusta upp försvaret. Mm. Låt oss säga om nu ni hade haft precis så som ni ville ha, precis så väl rustade som ni ville vara i höstas den veckan, hade ni fått upp farkosten då? Inte om händelseförloppet hade varit exakt detsamma. Alltså det går inte att göra det som ett nollfunktion. Så då spelar det egentligen ingen roll om man får mer resurser då? Jo, men då hade din andra spekulation då varit att det var fler, så hade förutsättningar att komma till slutsats där, och kanske verkan också varit högre. Det är ingen som helst tvekan. För precis som flottiljchefen säger här, om vi
får, enligt de förslagen vi har lagt, bättre redundans personellt, bättre redundans plattformsmässigt, så kommer vi att kunna spendera mer tid för till sjöss, och då kommer vi att också ha större förutsättningar att vidta åtgärder och sådana här. För det är det som är det viktiga. Om man ska vara lite cynisk då, du får bli trött på mig om du vill. Men var det här det bästa som kunde hända egentligen på ett sätt för att få upp försvarsanslagen? Det vill säga visa att det här, vi är så smart öppna. Förstår du vad jag menar? Att det... Ja. Ja, men även det är ju en spekulation. Men alltså, det viktiga, både från mina utgångspunkter som jag har drivit hela tiden, som jag uppfattar all personal jag också, det är att så professionellt det någonsin går hela tiden utföra sitt uppdrag. Alltså när vi flyger och kör med fartyg varje vecka, varje dag, så är det precis det perspektivet som styr oss. Inte att få till rätt debatt vid rätt tillfälle. Alltså det är inte vår uppgift. Däremot så, när frågan ställs, så måste ju både jag och min personal beskriva den verkligheten vi verkar i. Så att på det sättet är det ju bra att det kommer till ytan. Och det är väl utmärkt att svenska folket väljer att diskutera de här frågorna. För det är ju en av grundläggande förutsättningarna i nationalstat. Sverker Örsson, tack så mycket för att du kom hit. Om jag tolkar det rätt så får vi veta lite mer kanske under mars månad. Alla de här aktiviteterna som har varit i Jajamän. Alla.